Tjena YouTube, välkommen ska ni vara till en helt ny video. Idag är vi i en okänd stad. Ni får gissa i kommentarerna sen. Nu ska vi gå in på en affär här. Ni får också gissa vilken det är. Vi ska köpa ett fisk idag och det får bara ta 10 minuter. Och det är kärnligt. Och så får vi jämföra slutet och se vad som köpte bäst. Så jag kommer börja här så att han kommer inte här springa i sväng. Hej då! Okej, YouTube. Det är sitt tid som har dag som varit här. Okej. Okej, hörni, jag ska gå till fiskebagen. Jag ser ut att säga det, men det ska vara så billigt som möjligt. Okej. Okay. Alltså, jag funderar på att köra den här pack. En wobblepack eller någonting. Jag kör på den här. Här är bara lådor liksom och shit. Här kan man ju ta med bra. Ja, men jag vet inte vad det är. Den här var bra. Den kändes nice. Men i sådana här paket. Jag köper på paket. Tänker jag. Jag måste få köpa det. Vad så är det här? Det här. Ja, nu ser jag kanske samma. Vi kan ha sett idag så. Credit on. Eller här var det något nice pack. Jag vet inte vad det var något. Det här är så... Eller sån här. Sån här är ju nice. Ja men YouTube, jag vet inte vad det var något. Jag klipper lite, jag bestämmer. YouTube är tillbaka och jag bestämmer mig. Jag ska ha den här lilla skitningen. Sån här kan vara jävligt bra. Så att då... Ska man göra till kassan på? Fuck, det är copyright. Det är copyright musik. Okej, YouTube. Vi ska köpa den här. Det här draget. Eller, vi klipper bara till stället. Nu är vi tillbaka nu och nu är vi färdiga. Ha den i. Ta kameran och spring in. Jag hör det. Okej, nu kör vi. Okej, nu har vi lite lägg in här. Så, vad ska vi... Jag undrar verkligen vad Lia köpte. Det känns riktigt konstigt. Det gick snabbt. Alltså. Så han bestämde sig nog rätt så snabbt. Alltså. Så, det... Det blir bra. Vi vill få äga på fisken. Hilla och så. Ska vi välja ett drag. Sen köper vi så. Häng med. Vi har aldrig tagit så här med fisk i dag. Så då. Har vi framme här. Så. Här har vi några spön. Och sen alla fiskedrag där borta så. Ja, vi ska gå och kolla igenom. Vad vi har. Här är ju alla, ja, alla fiskedrag. Som är här. Så, ja. Ska vi kolla här. Jag tror nog, alltså. Jag har ju en sån här. Så. Den vill jag nog inte köra på, men den är ändå. Den är ju fin liksom, men ja. Frågan är vad man ska ha. Det är massor med bra drag. Ja, hörni, jag tror jag bestämt mig. Jag kör på den här. Den här. Så jag ser ut. Den kör vi på. Så ja, det får vi. Hoppas att den blir bra. Så nu.
Vi går ut efter Elias. Så det här var alltså ett vanligt fiske idag. Jag undrar vad Elias tog, alltså det kändes... vad ska man säga, det kändes så, det var ett bra mål. Ja. Jag tycker faktiskt det. Så. Men skriv i kommentarerna sen om ni tyckte jag gjorde ett bra val. Eller om det var dåligt. Ja, nu ska jag betala över kassan så vi klipper sen när jag kommer ifrån. Jag var ute igen här. Du får då, jag måste titta. Gör det. Det var bra där. Ja, så tänker jag, YouTube, vi kommer faktiskt gå till... Jalla, vi kommer sätta sig inne och sen kolla på dagen där inne. Så YouTube, vi är inne i biltema. Jag ska vara lite tyst, vi sitter på ett café. Men, okej, där är det. Hur mycket kostar ditt? 50 kostar ditt. Okej, 40-50. Okej, jag tror jag vet vad det är för. Det där. Ja, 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 det är jättebra. Okej, får se visar det ska komma. 3, 2, 1. Vänta, lilla på bordet. Det köpte det. Oj, den väger bara 8 gram den. Jag vet. Hej Dennis, det är en grå kött. Jag har en lite luktaktig. Jag blev inspirerad av din sån här som du hade igår som hade en svans som är kopplad till fisken. Ja. Jag vill ha den. Så att ja, det var nice. Ja, vilket tycker du gjorde bäst val? Ja, se i kommentarerna. Dennis, Elias. Ja. Jag bara skriver kommer. Men jag får skriva. Jag vill hinna boxa dem. Jag öppnar min här bak. Scary tail heter min. Ja. Jag såg en sån där också i 30 gram och 45 gram. Ja, men jag tänkte. Kör inte så. Vad cool den är. Här har vi den. Så ser det ut. En jävla min där. Nu har vi det alltså. Här är min ljusen. Alltså det är en sån här billig och bra drag. Jag vet. Tråkig och syl alltså. Det här är lite mer så här crack. Den var lite, vad gullig den där var. Fladdig, 25 gram. Det tror vi. Ja. Men det är spelat till abbo typ. Du vet ju någon som har den, kommer du ihåg? Nej. Oj. Du har sett den här off-camp. Men, vad ska vi gå in och kolla lite? Alltså nu tillsammans på bilsamma tycker jag. Med kameran. Okej, vi klipper tills vi är inne i själva butiken. Ja, så är det här inne. Var det här inne var så... Ja, de är nice. Och för sen YouTube, någon gång i framtiden kanske kommer en video där vi köper vad vi fiskar på Biltema. Ja. Och se vem som får mest fisk. Här har vi. Vänta. Här är... Oj, vilken box var han i. Oj, vilken bra fisk. Kolla, du kanske kan se en box här. Man får flöta här om du ser. Ja, men det här uppe såg du. Vad har du där? Man får ju med ett fiskespö. Ja, men alltså så här. Ja. Så det är nog värt det 200. Ja, det är pack liksom. De här tycker jag är coola. Det är som kräftor eller räkor. Ja, ja. Och det här, alltså låda här. Är det crankbait, Danny? Nej, det är inte. Skedrag. Det är skedrag. Den är mycket bättre än det här på mig än vad jag är. Det här är som en stora bobbler. Ja, oh, jäklar vad stora. 44, jag brukar ju kasta sådana här. Ja, jag kan så. Här har vi sådana tails. Ja, sådana stor. Och här är jag förtjust i. Oj, ja. De har krok och sen tre krokar nere. Och sen här har vi också lite mindre varian.
Om jag funderar på att köpa här i skärpet. Men jag får lov att jag kanske köpa dem. De är jättenice. Oh, kolla vad det här är. Oh, jäklar. Vilka kräftor. Krabbor, det var det. Krabbor. Här har du här. Vänta. De här ska jag köpa. Det är 69 spänn. Och man får dem. Ser du det här? Kolla vilket popper. Den här är så här ytbete. Och sen har de så här så de täcker krokarna. Åh jäklar. Det är skit. Eller typ, vi ska åka till idag. Inte åka, vi ska gå till idag. Så för vi hittar två dagar vi vill köpa. Så vi klipper så till. Så är du tillbaka här nu. Där han är... Hittade ett spö han vill köpa. Om vi skulle göra en tjänst skulle vi bara köpa så här. Ja. Och få en spö, rulle, lite drag. Ja. Här uppe är också spö. Men vi är inne på Dalestad och... Här. Och vi är inte säkra om vi ska köpa något eller inte. Men här... Det var något här jag såg. Men jag tyckte det var bra. Här är min första. Ja, men vi kommer att få kolla runt lite så vi... Ja, men vi klipper tills vi har hittat någon vi kan... ja, köpa. Jag känner inte... Jag är på en buss nu bara för att det... Vi klipper facken. Men inne på så jag köpte ett paket för 5. Jag kan visa den här nu, vänta. Sitter. Och nu ska vi gå äta på McDonald's. Så att oui. Men vi klipper till vi är inne och fått våra mat. Eller just det. Ut och vi är tillbaka nu och vi har vi samma, jag tog också chili cheese och stod på med en Fanta. Det är samma sak för att handla cola och inte chili cheese. Så att jag tänker kolla på videon, like, subscribe och ses vi nästa. Hej då. Ja, hej då. Fishing boys.